när Sebastian tränar på rullskidor, då går det ungefär 60-70 km i timmen. Då känns det inte helt bra i magen för mig, tycker jag. Men nu är det ju inte jag som åker i och för sig. Men då tänker jag så här, som förälder, hur uppfostrar man sitt barn? Alltså, får man sitt barn att våga i de där sammanhangen? Ja, men jag tror att vi har uppfostrat Sebbe som vilken unge som helst egentligen. Så här, ja, men kanske tuffare än så, för att han har alltid varit en sån här sprakfåle, liksom utmanat, tyckt, tänkt, haft mycket åsikter. Ja, men liksom alltid vild och vacker, skulle jag vilja säga. Mm. Jämt har det varit sån. Och och det vi har kunnat göra egentligen, han har haft en fantastisk egen drivkraft. Och det har ju varit liksom att sopa upp, stötta, ge förutsättningarna egentligen. Och i allt, skulle jag vilja säga. Han har cyklat downhill för Åreskutan. Det är liksom, och så, då får man ju tänka så här, oj, liksom, vart går gränserna? Men bara är det inte farligt, skulle jag vilja säga. Jag tycker nog vi har passerat den gränsen, ja, i för sig, men det kan vi ju se olika på. Nej, men sen måste jag passa på också att vi har haft, eller Sebbe ska jag säga framförallt, haft grymma kompisar och familjekompisar som också har en stor del i det här. Liksom att jag kommer ihåg när han skulle hem till en ny kompis första gången och pappan ringde till mig och sa, Sebbe här? Ja, så jag, är det något vi behöver tänka på? Nej, han säger till, så jag, du vet, han är väldigt högt upp i träd nu. Ja, låt han vara, så jag, för att han ramlar ju som alla andra gör i så fall. Så att, ja, det är väl det där lite grann att vi kanske är lite dundriska, både jag och Patrik, egentligen också gillar det där att det händer mycket grejer och sånt. Men jag tror att det viktigaste, det är liksom, han är inte gjord av porslin. Det är, jag tror att det är, och hans eget motto är liksom, not even the sky is the limit. Mm. Och jag tror att, ja, det sitter mycket i huvudet och det är en stark kropp. Och när kroppen är stark, då vågar man mycket också, tror jag.